presidenten. Eldorado, vi sänder på söndagen igen. Vi är tillbaka efter 7 sorger och 8 bedrövelser. Är vi äntligen tillbaka i P3 söndagar nu med den nya, lyxiga, härliga, publikvänliga tiden klockan 10-12. Men det ska ju vara en sån här liten tight signatur med en tjej som åmar sig och bubblar i början. Eva Dahlgren, Isadora Joos. Nej, det här var något annat. Vi ringde London, Rupert Hine, och sa: snälla Rupert, gör en ny signatur åt oss. Och det gjorde han. Vi har hört den i en kort version. Vi tar en lite längre så får ni ta och repetera in den. Alltså Rupert Hine igen. Eldorado tillbaka. Och det här är alltså Rupert Hines signatur. Vi har den i olika löpmeterlängder. Vi har den på 20 meters bandet och vi har en version som räcker ända ner till Eslöv. Vi återkommer med dem. Men det här, detta är alltså Eldorado Lyx. Programmet som slösar sin smälta... vadå? Du undrar, hur då Eldorado Lyx? Jo, alltså, Eldorado, ja, du har väl hört talas om det. Det heter ju vartannat radioprogram nu. Det finns också farliga kopior. Förresten, konsument, lilla krypinnet. Pinsamma karboner som säger puff, pluffs. Sådär pinsamt plagiat, platt, har dykt upp här och där på våglängderna. Se upp för inställsamma imitationer. Se upp för låtsas lyx. Lagom lyx. Det finns bara ett Eldorado. Men i tre smaker. Eldorado kan smaka rox. Som en giftigt piskande spikmatta tisdagar 22-24. Eldorado kan smaka max. En lång... bultande dyning av vågad musik. Varje lördag klockan 22 till 024 timmar. Och så, ja, nu kommer det här som du undrade om. Du ser, vi håller väldigt noga ordning på korten. Våra manus är små listiga labyrinter. De doftar av hyacinter och cyklamen. Och nu kommer jag äntligen fram till reklamen. Eldorado Lyx. Nu fantasins fästning, P3s prunkande portal med särdeles durkdrivet tal. Det snattrar mot rutan med vällustigt vispat skval. Men en svan gör ju ingen ocean, så vi har en hel armada flygande mattor. Så det fyller förmiddagen med sammetsmattor. Här i en radolyx har vi faktiskt ett sjätte sinne för sjunde himlar. Ja, när livet är ett helvete och verkligheten vrång, då handlar Eldorado Lyx om hela smeten. För härlighet vara längst. Goddag, lyxskaft. Lyxskaft. Det är bara i Eldorado Lyx du möter sån här sinnesfromage, sändningskamouflage i radions och regnbågens alla färger. Eleganten här heter Marvin Gaye och det var en ny singel med honom, Sexual Healing. Ha ha!
Rado Rado, den glada guldgruvan. Och så har du hört Luxury med New Music. Jag kommer just upp härifrån schakt nummer 18 nere i guldgruv, det stora systemet här som vi har sprängt ut i Gärdets tunnelsystem. Vi har alltså där bakom de polska sändningarna, det här morgonpasset, så hittar jag äntligen, vi har svettats och grävt här i 46 arbetslag länge, och nu har vi spettat fram äntligen Ted Ström. Han gjorde en inspelning som vi körde på nätterna förr i tiden, ni minns på den tiden. Nu tänkte vi plocka fram den i dagsljus, och här är låten om ett Edström. Speciellt, särskilt och synnerligen unikt bara för en radio har Ted Ström spelat in Ännu en natt. Vi skulle vilja ha 100 såna här panoramainspelningar till. Skicka oss dem och märk kuvertet 100 panoramainspelningar vi själva gjort och stoppa in i själva i en jättestor kartong och placera den på radiohusets tak som en liten överraskning. Det är så mycket vi skulle vilja ha. Vi skulle vilja ha en centare i sidan. Pop. Ja. Hallå? Ja, hallå. Om Kätting? Ja, det är inte jag som har hand om det. Är så att säga ingenjören inte inne kanske för tillfället? Nej, det är han inte. Har han gått ut för att lyssna på Eldorado, tro? Nej, det tror inte vi som ringer. Är det från Göteborg? Ja, från Göteborg. Jaha. Eldorado, vad är Eldorado för någonting? Är det någon popgrupp eller... Ja, i viss mån är det det. Är det något skämt det här? Jag tror att jag känner igen rösten. Nej. Men jag får be att han ringer. Jag tror att jag känner igen rösten här förstås. Jaså? Ja, vi får återkomma sedan. Ja, det är nog bäst det. Ja. Jag tror att jag har hört någon skiva. Eldorado? Nej, med er. Jaså? Ni som brukar ringa runt va? Ja, vi ringer rakt. Ni ringer nog runt om, tror jag. Alltså, nej, rakt ringer vi. Jaha, det var ju roligt i alla fall att träffas. Ja, visst var det. Eldorado, är det bekant? Men det kanske inte var det du frågade efter i början. Nej, vi frågade efter om en kätting. Ja. Men vi just ringer det. Upp sedan igen. Ja, just det. Det går bra. Tack. Muscles från Diana Ross nya LP. Så blev det nästan höst. Sommaren hänger kvar här och där i naglarna, sticker upp nosen och lyser med sin förvånansvärt klara blick ut över gulorangea trädkronor och frasiga grässluttningar. Löv lossnar långsamt, seglar som sömniga morgontankar i mild luft. Så blev det ändå nästan höst. Varuhusen, butikerna, affärerna, köpcentra med smidiga rulltrappor dunkar upp sina saftiga lockbeten vid entréerna. De har haft hela sommaren på sig, bullat upp. Vi slinker in och börjar strosa i den eviga city-sommaren där inne med blommande diskar, yppiga gondoler. Höstens hängande trädgårdar med isigt klirrande kassakäftar. Eller digitalt pipsande cashomatic-moduler. Här inne i den eviga city-sommaren slås jag av ännu en hädisk tanke. Kanske den fulaste vi har idag i tongivande tyckarläger. Kanske tänker jag då, jag tänker mycket tyst, kanske är kommersialismen kul. Kapitalismen kanske har sina praktfulla poänger. Jag strosar vidare, tänker mycket tyst, kanske är den hädiskt
viskande rösten i mitt huvudet. Mycket tydligt, tidens tecken 1982. För här har vi fått det kommersiella så sataniskt utmålat för oss nu i några decennier. Och jag kan känna vindkantringen. Kanske är det så enkelt ibland. Det är kul med det kommersiella. Det sitter prislappar på prakten. Det kan jag se, men den lyser allt starkare. Som ett hemligt hummande norrsken. Våning efter våning i varuhuset. Ja, det är en primitiv tanke. Kommersialismen. Kul. Jo, visst. Jag tror det är så där enkelt ibland. Här i landet vill man inte införa reklamradio. För det låter så rasande läckert och spralligt och frasande uppsluppet. En sorts regnbåge i radion. Inte Lasse Litens lagombärsa. Inte Sörgårdens sursköta stämma. Utan en fors. Ett flöde. Fantasin lös släppt. Ja visst. Det enkla försvinner alltid i den digra och dystra debatten. Det att reklam är roligt. Vem vill missa reklamen för bio? Och roligt alltså, det ska vi ju inte ha. Roligt är riskabelt. Folk får så konstiga ögon när de har roligt. Men folk klarar ju inte pressen från prylarna och stressen i statusjakten, säger många nu med purpurflammiga face. Nej. Så vadå? Hur ska vi lösa det då? Skapa en allas citysäck med askgrå neon och lås på lockelsen. Ingen kojak, ingen video, ingen konjak, ingen stereo. Men studio säck och flera flipperspioner och skattmasar och licenspejlare och pastor punka och hela den här opportunistiska skyddskåren i monotoniens mörka media. Vi har ju försökt skydda alla halta och lytta och stackare här nu länge. Neonfyrarna blänker i den svenska kristallnatten. Rävarna huttrar i lingonriset. Och kulörta kassettån från New Yorks Tutti Frutti-radio fyller nu butikerna med höstens hetta. Du har hört Phil Lynott med Growing Up, alltså Phil Lynott. Själv heter jag Kjell Arlinge. Det finns två chefspulter här i Eldorado Lyx, söndagens centralkommando. På den andra pulten så kan jag läsa Lennart Wretlind. Här i form av raketreporter med fartränder. Video. 什么事啊? 喵喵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 喵
in i ett palats där den gamle rike köpmannen bor med sina två tvillingdöttrar. Den ena, Su Hua, god och skön. Den andra, Su Mei, elak och besvärlig. Så en dag kommer deras barndomsvän Hugh på besök. Han är en slätrakad typ, artig och trevlig. Snart uppstår kärlek, lite i smyg och med nedslagna ögon. Vem ska lyckas vinna den unge mannens hjärta? Ska det bli den goda tvillingen eller den elake tvillingen? Hur ska det gå i det här triangeldramat, undrar vi. Den gamle rike köpmannen bor i ett mycket vackert palats.
Där finns de mest påkostade rum med utsirade valv och bågar. Överallt utsmyckat med stora och praktfulla blommor och växter. De båda tvillingsystrarna har ett överflöd av dyrbara och vackra dräkter som de skrider kring i. Allt det här, det är som en lyxversion av Lady Lufsen på kinesiska. Det är kinesisk operett i långfilmsformat på video, importerat från Hongkong, där det hela är inspelat av The Golden Dragon Film Productions, alltså översatt bolaget Gyllene Drakfilm. Det är en mycket påkostad och professionellt gjord film. Och vad vi får se, det är en lyxupplaga av kinesiska hjärtebiblioteket på film, med massor av musik och sång. Töntigt? Ja, visst. Men filmen Tvillingarna är en precis lika underhållande saga som Dallas och lika professionellt gjord. Så där borta i Kina, där finns en helt annan värld. Kolla själva. Hong Kong Blues med Annie Ross och Georgie Fame. Och kompositören själv, Hoagy Carmichael, hade åtminstone något finger med i den här nyinspelningen. Och den här videofilmen från Hongkong, där jag berättade om nyss, den hyrde jag hos Hungs Import-Export på Upplandsgatan, Odenplan i Stockholm. Vad jag hade där att göra? Jo, jag skulle köpa konservburkar med skalade kastanjer och bambuskott. Så jag klev in då i Hungs affär, förbi de kinesiska lyktorna gjorda av rispapper, förbi de skrattande buddha-figurerna gjorda av brun plast. Och där inne såg det ut som snabbköp och museum på samma gång. Där fanns glashyllor från golv till tak, fyllda med orientaliska konserver importerade från Kina, Taiwan och Hongkong. Där fanns kinaskor, smycken, tavlor med inramade kinesiska blommor och fjärilar, kinesiska tekanner, hela automatiska elektriska riskokare, solfjädrar, modeller av kinesiska segelskepp, små röda burkar med Eng Aung Tung tigerbalsam, Koyushin halspastiller, Dai Hulu Huago, plåster, ansiktskrämer och vita blommans väldoftande olja. Hundratals prylar och varor. Och allt sammans det där, precis lika spännande och exotiskt som Önos lingonsylt, Vasa knäckebröd eller surströmming på burk, eller filmer som Åsa Nisse flyger i luften eller Ingmar Bergmans smultronstället. Ja, jag menar, om hela det svenska paketet presenterats för en kines i Hongkong eller en japan i Kyoto. Han heter Bill Nelson och du har hört Eros Arriving med en massa sånt där ching chong ching chaka chong ching yong chonga mungcha chonga chonga da unga munga chida masa da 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 chika chonga ding da bim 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 på samma våglängd. Och ett litet brev, där har det kommit ett premiärbrev till på samma våglängd. Det står så här: hej, jag är en tung cyklist. Jag är en ung vokalist som hamnat på baken. Så, som hamnat på bar backe. Vad är det här? Varför har... Det har mitt namn är Dion Warwick. Dion Warwick. Ni minns mig nog med låten Walk on By från 1964. Spela den för min plånbok. Undertecknat Dion. Ifrån 1964, Walk on By med Dion Warwick. Gör som Dion Warwick, känd vokalist från Hollywood. Skriv till På samma våglängd, Sveriges Riksradio 10510, Stockholm. Man tar sin lilla rikspenna och skriver på ett snövitt rikspapper, alltså På samma våglängd, Sveriges Riksradio 10510, Stockholm, Eldorado, lyx.
Al centro della musica, El Dorado Italiana, Roma. Lucio Battisti, mi scrivi il fuo uomo. Fullkomligt förjävlig på bio, på film just nu är Blade Runner. Framtiden. Framtiden kommer att landa någonstans i Los Angeles. Blytung kommer himlen att ligga som ett pansarlock över stan. I framtiden kommer regnen att rassla över gatorna. Det kommer att pysa ånga i gathörnen. De stora övergivna 82-våningsskyskraporna, delvis utrymda med tomma hisschakt. En ny arkitektur, till en del inka-inspirerad. 2000-våningsskyskrapor som pyramider, samtidigt tickande som om de vore framställda i Sony och Mitsubishis laboratorier. Blade Runner är en enda stor filmpastej med en stämning och en arkitektur som är bland det mest sinnrikt hopskruvade jag sett på bio på länge. Där finns stämningen från italienska renässanspalats. Där finns hela den trasiga storstadskulturen, regnen, ödsligheten, grym och poetisk. Och människokopior som jagar varandra genom de tomma salarna och slår skallarna och nävarna genom cementväggarna. Blade Runner kan bara få ett betyg av Eldorado. Guld! Eldorado! Du har hört några gnistor i alla fall av I sommarnattens ljus med Lars Hofflund. Sveriges riksradioprogram 3, klockan är 11. Eldorado, ett synnerligen flytande format. Briljant bryggd, drick det på sängen. Skivor med skillnad, skimrande till kaffet. Vi har en specialbeställd signatur, just skimrande. Eldorado-signaturen i ny tappning, nu med Rupert Heine, direkt bryggd ifrån London.
Eldorado. I Eldorado Lyx. Eldorado med Rupert Heine. Söndagen i en syndig savann. Vilka syner! Söndagen breder ut sina saftiga dyner. Du gör dig klar och bestiga dess kulörta kullar. Gyllene, jungfrulig terräng att genomtränga med höjda standard. Söndag, en lång, lyxig, lat och luftig läckerbit längst in i veckolådan. Söndag, en sån dag som sammet. Jo, visst är det sant. Varje sekund är som en diamant. Minuterna är magiska och det enda tragiska med timmarna är att de är för få. Men Eldorado Lyx sänder dem i siden. Hela härliga tiden. En vickande veckända nu när det äntligen svänger och gungar om hösten. John Anderson, Surrender. Musiken polar in från alla håll. Söndagen är läcker som ett sol. Alla privatsnokars, alla sjaskiga privatsnokars champagne-serenad. En hyllning till Lou Archer, Sam Spade, Philip Marlowe. Private Investigations med Dire Straits. Och nu har vi skickat ut vår reporter Lena Palmqvist i City-karusellen. De var en attraktion och de gjorde att folk kom till Tivoliplatsen för att roa sig några timmar. På Leksaksmuseets bottenvåning och det är Bill Lindvall som ställer ut i en av lokalerna. Vad då för något? Det här är en utställning med mekaniska musikinstrument. Aha. Och det är alltså speldosor och det är positiv och det innehåller tungstämmor och vanliga träpipor. Så om jag lägger i 10 den här speldosan som är här vid sidan om, kommer den spela för mig då? Då spelar den en gammal fin operettmelodi förmodligen för dig. Då gör jag det. Vilket är ditt favoritinstrument här? Ja, som samlare så är det ju så att man tycker om alla instrument som man har hittat. Det mesta av det här som finns här är ju mer än 100 år gammalt. Och för mig tror jag att positiven är det som är trevligast. Den här typen av positiv som man gick omkring och spelade på gatorna förr i tiden. Kan du inte visa mig ett så får vi se? Det har vi ett här borta. Ska du få höra. Själva positivet är ungefär från 1870 och 1880. Kan man sen byta ut låtarna om man nu har tröttnat på den här, vill du se en stjärna? Ja, det är ju så att det är en stiftvals med en mängd stift, notstift islagna. Och den kan man flytta i sidled och på det sättet så får man in på en sån här stiftrulle som du ser här ungefär 8 melodier. Just det här stycket är alltså, tror man, gjort utav Mozart. Mozart och Haydn skrev mycket musik just till såna här
flöjtur. De tyckte att det var ett sätt att kunna bevara musiken åt framtiden. Finns det många samlare som samlar på mekaniska instrument? I Sverige är vi bara ett tiotal som gör det, men i England och i Amerika så är det här en stor vurm alltså. Paradise med Leroy Hudson. Musik som gjord för att illustrera glossiga, glättade, glamorösa bilder ur en tidning, en tidskrift med mycket maxi, soft, lustre, långlasting, lipstick och rich velvet eyeshadow in wild red plum och annat sånt. Den uppmärksamma lyssnaren förstår att detta är Eldorado, men det är också Eldorado Lyx, fantasins fästning. Vi intresserar oss för allting onödigt. Bland annat därför skickade vi ut vår fluffreporter Lena Palmqvist till Leksaksmuseet här i Stockholm. En cylinderspeldosa står det. Just det. Och just den här dosan, den är ju av en storlek också som är lite större än den vanliga. Och den spelar 6 melodier och den musiken är hämtad ur kända operor. Man kan säga att den här stiftvalsen som du ser här, med de här små piggarna på den finns det omkring 30 000 små stift insatta. Allt detta är gjort för hand och de här små stiften, de går emot det här stålbandet och lyfter då de här tänderna som sen av sin vibration framkallar den här tonen. Och man måste ju hålla med om att det låter underbart. Det är en ren och fin klang i varje sån här ton. Och dessutom så är ju själva speldosan gjord på ett så vackert sätt. Själva träarbetet är ju oerhört påkostat. Där man stoppar i en krona. Det kallas för orkestrion. Och det hörs ju på namnet varför det kallas för det. Det innehåller nämligen dels pianosträngar, en cymbal, en triangel, en trumma och kastanjetter. Det är således 5 instrument som finns i det här. Och de här ställdes upp på kaféer på den tiden. Och människorna som kom till kaféet för att förströra sig en stund, de kunde då stoppa i ett mynt, kanske en femöring eller någonting sånt där. Och då startade maskinen och spelade en melodi. Och man kunde antingen lyssna eller man kunde dansa inne på kaféet. Det här var mycket, mycket vanligt på den tiden och fanns på praktiskt taget alla kaféer. Det är alltså en föregångare till jukebox. Ja, det är det. Det är ett myntinkast som är gjort för 1 krona nu. Avsikten är ju inte att folk ska spela bort pengar på de här instrumenten, utan de är ju mest för att titta på. Men vill man höra det så ska man alltså kunna stoppa i ett mynt och få lyssna på den här fina orkestrion. Då tycker jag att vi avslutar genom att lyssna klart på den här musiken. Ja.
amerikanska folksånger hittar man på Bruce Springsteens nya LP Nebraska. Det här var Atlantic City. Det gick ett program som heter Café Midnatt. Jag satt och ringde till Enköping på den tiden jag gjorde det programmet. Där satt Totte Wallin och vi pratade i telefon och snackade om låtar. Man kunde göra om den låten eller kanske man skulle ta den där, det där gamla örhänget. Och Totte gjorde om en låt, gjorde en originalversion för Café Midnatt och den har aldrig gått i radio sedan dess. Så nu igen då, Totte Wallins speciella variant utav slager örhänget Banne mig. Den unika speciella Enköpingsmixen hemma hos varianten utav Banne mig finns bara i radions arkiv med Totte Wallin alltså. Du Totte, jag tänkte ringa igen här. Vi har en del andra bra idéer. Det vore väldigt bra om du kunde vara med. Totte, hör, hallå, Totte. Vi ringer snart. Vi har en del rätt roliga idéer här. Det vore jätteroligt om du var med. Man kan skratta sig till ett bättre och nyttigare liv. Skrattet är det nyaste, nyttigaste, hälsosammaste och framförallt roligaste sättet att bli friskare. Skratt är en utmärkt medicin mot leda, stress, huvudvärk och infektioner. Det här rapporteras just nu av amerikanska läkare. De säger att ett hjärtligt skratt är bra för kroppen på samma sätt som måttlig gymnastik. En amerikansk läkare har beskrivit skrattet som att jogga stillastående. Och precis som annan gymnastik ser också skrattet nyttigt på längre sikt genom att det motverkar för högt blodtryck och verkar avslappnande på musklerna. Att det skulle vara roligt att skratta. Jo då, dessutom är det här alldeles sant, vill vi tro. För det har vi läst i amerikanska Newsweek. Eldorado Lyx avslutades med den finska vampvokalisten Emilia som hade blandat tutti frutti och massetti i spaghetti i sin saunaversion av en italiensk låt som för säkerhets skull fått den multinationella titeln Satan in Love. För Eldorado Lyx svarade Kjell Arlinge och Lennart Wretlind och ljudtekniker var Lasse Jonsson.